Wie einen Hallo. Wer där? Und zwei Gardinen. Eller är det? Säker? Nej. Oj. Hej. Nej, för fan. Mm. Kolla i hörnen. Ser ju ingenting. Men alltså det är hörnen som lyser. Där. Ja, men det fanns inte så mycket att... Mm. Där är den. Det verkar vara någon... Mm. Bok av något slag. En sida av det. Mm. The artist's impression. Mm, gulligt. Det skulle gått rakt fram, Jan, var du? Jag gick rakt fram. Där. En trapp. Mot ljuset. Ja, det verkar som det. Det har väl lampa. Ja, jag trycker på den. Ja! Åh! Oh. Vad är det där för nå? Jag vet inte. Gå andra håller då. Någonting. Oj. Åh, herregud. Even though I have not been born yet, I can already feel your presence. It's simply amazing. You can have my luck a year ago. You know, this high power. Oh. Ja, det är ett kärleksbrev, tror jag. Till vem? Till antingen om det är oss eller... Nej, inte alltså. Nu har den till sån där. Mm. En achievement. Mm. Grattis, det går som en full fan. Det är skitsvårt på den. Men du fick den. Nej. Eller ja, men det går inte. Vadå? Du fick den. Grattis, fullbäcka. Det är där vi kom förra gången, va? Nej, eller förlåt. Men något... Nej, det är någon som drar handtaget, va? Är det? Jag vet inte. Jag kan inte röra den. Jo, okej. Okay. Så. Ska jag bara kolla om du vart rädd. Om du vart. De är målade från olika sidor, ser du, typ. Mm. Jag skulle inte ha gått sådär, men jag var du. Okej. Jag skulle ha sett en, hur, i verkligheten hur det här är. Vad står det på? Jag försöker svänga. Paint deep lies. Doppa. Men det står någonting. Now a tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right. Man ser mycket liksom. Man ser lite side boob. Tycker jag. Han pratar klart. Ja. Eller ha. I'm not that round. Jag är inte så rund. Hard pitch, y'all. Mhm. Okej, okay, men då går vi då. Ja. Kanske. Sen du och dina dörrar. Mm. När kommer en sån där människa då? Jag hoppas aldrig. Fin tavla då ändå. Mm. Om man tänker efter sådär. Lite madicken. Förutom att de håller på att dränka någon där. Nej, men madicken hoppas jag. Har du brutit benen igen? Du är fan värdelös, madicken. Får inte stoppa ärterna, sa han.
Ja, då dränker man ungen så det blir lite lättare. Jag testar gå in här då. Hello. It's about time for us to talk, don't you think? I mean, I've seen you in my house so many times, and yet I could never find the courage to face you directly. Not until now. Oh, yeah. Vadå? Jag tror jag har en spegel. Okej. Det är roliga hörn med skräckspel också. Jag älskar dem. Mm. Vilken dörr ska vi ta först? Ta den där. Vad får djur det komma härifrån eller? Jag vet inte. Jag vet inte vart det kommer ifrån. Det ser som en källare igen. Mm. Ett, två, tre. Jag var väl här va? Det vet jag inte. Jo, kanske att det har gått där för. Men jag känner inte igen det för. Nej, jag tror jag skulle säga nej, backa. Det kommer jag aldrig att säga. Jag går framåt. Det ser ut som att det är en brunne. Ser man av det? Om det är tavlan. Alla råttor liksom. Jag tror det är tavlan som brunner. Man fick typ i alla hörn för. Åh, oh, vårat fina kök. Oh my god. Oh my god. Wonder. Mycket achievements. Oj. Vart? Där då. Jag är säker. Det finns ju hundratals saker. Eller så här gömställen ju. Mm. Eller ja. Att jävlar. Vad gör han för något? Mulle försöker fånga fluga. Mm-hmm. Jag bara... Vad ska jag... Pröva det andra dörren. När det kommer ifrån. Mm-hmm. Du kunde göra någonting... Ja. Du kunde göra någonting med någonting i mitten där. Mm. Yes. Spännande. Paprika. Hopp. Varför har jag öppnat dörren för? Nej! Det är så. Vad ska jag göra? Ska jag gå in eller? Gå framåt. Där borta. Mm. Gå till ljuset. Gå till ljuset. Jag vet inte. Kolla. Ja. Och så stängde någonting lät som. Eller? Nej. Det som låter. Men. First, I looked for a canvas. Not just any canvas. Oh, så är det som I had to find a knife. Ja. Not one of those bread ones.
It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady. Är det vi som är... Den personen? Att han som pratar, är han som är vi som är mördaren? Kolla runt kanske. Men vem håller vi på att mördar? Vi kanske redan gjort det. Jaha. För jag går ut från dörren. Den, eftersom den är upplyst. Det ställer ju alltid rätt. Så där man rör, är det sådär att öppna dörrar och annars också? Alltså. Oj, ja. Till jävla målning. Men det är upplyst och fint nu. Men hur går du? Det var som en robot skulle gå, va? Aha. Det är fler råttor. Ser som nu. Nu har vi ju sett. Ja, jag tror det. Kan inte du trycka på den där hela tiden? Mm, också sett. Har vi skarpa drömmar, eller vad då? Shapeless form... Oh, fan heter inga för formlösa drömmar. Tjena. Tryck på tavlan. Ja, det går framåt. Det går inte. Det går framåt igen kanske. Jaha. Varför måste man gå så nära för? Det ser ut som ett ansikte, ett rått ansikte. Oj, is it burning? Nej! Nej! Usch. Jag ser flamingos och smälter. Ja. Det är någonting där uppe. Fan står det? En till sån där huvud. Ja. Nice. Hur står det? Jag zoomar in det. First I look for a canvas. Men det var det han sa ju. Ja, jag öppnar andra. Nej, låst. Man kanske kommer tillbaka hit. Man samlar allihopa kanske. Kolla ut där istället. Är du? Kan man... Oj! Nej! Det var någonting. Fan. Härligt. Jag tror du har satt där. Du vet såhär i typ fosterställning. Var det någon som skrek, eller? Mm, det var blåst. Nej, fan, jag låter det här. Är det blod?